det funkar. Ett lås på min dörr? Skojar du eller? Alltså, det är bara för säkerhets skull. Det kommer en ny tjej. Och du ska bo med Floss. Och då är Mark och jag inte tvungna att komma ihåg exakt vad alla gör. För vi har ett system. Kolla, vi säger att jag letar efter Bailey. Ja, alltid jag på något sätt. Och kolla här. Han har berättat att han är ute en stund. Måste vi ändå fråga om vi ska gå någonstans? Ja, det är klart det måste. Det här är bara ett stöd för vår kommunikation. Kommunikation? Vad rolig du är då. Tydligen kommer det någon ny tjej som snor mitt rum. Och jag måste dela rum med Floss. Va? Ska jag det dela med mig? Det kommer aldrig att funka. Nej, just det. Det är bara i 3 dagar. Tills hon kan flytta till ett särskilt ungdomshem. Det är allt. Särskilt ungdomshem? Ja. Det är typ ett fängelse. Nej, med färre ungdomar och mer personal. Vad grymt. Vad har hon gjort? Det handlar mer om hennes säkerhet. Hon är inte så bra på att hålla sig till regler. Stannar hon inte för sent? Ja. Oj, vad farligt. Hon hängde tydligen med dåligt gäng. Va? Jag hörde dig prata i telefon. Men vi får väl ändå åka och hälsa på Lily som det var sagt? Ja. Sus har bestämt att hon ska hålla sig inomhus. Så hon får vara hemma med mig. Ska du vara själv? Ja. Tänk om hon är farlig då? Ja. Jag öppnar. Hej! Kom in! Hej Sasha! Välkommen till Ashton Ridge. Du, gumman! Ta mina grejer! Soptippen. Livet efter Tracy Beaker. Familjebilder. Gulligt. Det där är Harry. Det där är Billy. Och det där är Tony. Jag kommer inte ha min bild där. Aldrig i livet. Men du, det behövs inte heller. För det här visar om han har gått ut. Och du kommer ändå inte få gå någonstans. Gumman, visa mig mitt rum. Du får hitta det själv. Kom nu, Finn. Det är mitt rum, egentligen. Så du kan hänga med mig. Mo, brev till dig. Ja, tack. Det är grannen som har lämnat sin nyckel. Det gav det till alla oss. Sluta, du bryr dig inte ens om växter. Nej, men jag vill ha pengarna. De ger oss en tack. Killar! Vi har fått förtroendet att se efter och vattna grannarnas växter. Det har aldrig sagts något om betalning. Det är jobb och ansvar. Klart som ger oss något för att visa sin uppskattning. Oss? Ja. Men då så. Då kan ni 3 sköta det här ihop. Här, nyckel och larmkoden och instruktioner. Jag litar på att ni inte sviker mig nu. Okej, får se. Larmet ska sitta till höger om dörren. Kolla! Ja, där är det. Får se. 6, 9, Mo, 8. På riktigt, hur långsam kan du vara? Jag gör så fort jag kan. 1. Okej, det är av. Kom då. Och det sitter ett nytt lås i dörren. Vad sås människorna här gjort sådär? De är inte sås, de är personal här. Och det är i alla fall du försöker sticka ifrån. De är samma sort hela gänget. De vill bara hindra en från allt. Ja, visst. Håll dina trasor för mina kläder. Kallar du mina kläder för trasor? Hörru, jag snackar med dig. Fullträff. Nu räcker det. När du är i det här huset respekterar du våra regler. Säg inte att vi ska stå ut med det här i 3 dygn. Oj, en videobandspelare. Coolt. Ja, om man gillar antikviteter. Mastera delicoisa. Adams revben eller monstera, som det står i parentesen. Mo, du får inte hjälpa honom att läsa dig mot reglerna. Vilka regler? Vad gör du för något? Vattnar den här växten. Det är ingen krukväxt, är det väl? Hörde du, det var vår bil. Du missar den, din stackare. Snacka för dig själv! Åh. Jag har missat Lilliet, vi åker nu. Undrar hur stor Jona har blivit. Sockervadd eller ostchips?
båda. Ja. Jag ska köpa minst 10 tuggummin i automaten. Hallå, hörni. Jag tror att alla glömt någonting. Ja, just det. Okej. Var är Ryan, Bailey och Moe? Hos grannarna. De är och vattnar. Varför har ingen vänt sin skylt då? Eller? Finns det någon som lyssnar? Kom igen. Oh, det går bra. Killar, kom nu skynda er. Snälla, snälla. Ta det lugnt. Snälla. Hallå. Vad är det där för något? Kasta min godis. Sluta kasta godis. Jag sitter med här så får du sitta längst upp. Vad gör du? Ja. Mike, vi har fått en fri passagerare här. Har alla fått med sig allting nu? Vad ska vi göra? Sasha, du vet vad som är sagt. Kom nu, var snäll och gå in igen. Kom nu. Ursäkta mig. Ursäkta. Det här ska bli riktigt roligt. Men undrar vad vi ska hitta på sen. Vi får inte följa med. Hejdå. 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 Kom nu. Hallå, hörni, det räcker nu. Nu får ingen åka. Då gör vi nu. Sasha! Kolla gubben, han kom på tv. Vilken gubbe? Menar du Mo? Han lär någon prata med växter. Usch, Mos hemvideo. Vem är gubben, din farfar? Nej, det är pappa. Det är privat. Visa lite respekt, Ryan. Jag måste få se det. Nej, sluta! Lägg av nu, Ryan. Ryan! Bandtrassen. Den kommer gå sönder! Du har förstört det! Det sitter fast! Du vill inte få ut det! Skyll dig själv, det är ditt band! Snälla, hjälp mig fixa det! Du får min del av tackpresenten! Ja, men jag då? Den som får ut det får hela belöningen själv, okej? Okay? Gärna för mig. Jag snackar inte med socialarbetare. Tyvärr. Fattar du vad du gjorde för något? Ungdomarna här har sett fram emot den här utflykten i månader. Men nu blir det ingen utflykt för någon. Ni får ut det på försäkringen. Har du inget annat att säga? Inte ens ett förlåt? Nej. Bry mig inte. Så du struntar i om polisen kommer hit och väljer att anmäla dig för skadegörelse? Är det så du vill att det ska börja på ditt nya boende? Det bestämmer väl inte jag. Det är helt upp till dig. Att börja ta ansvar och begripa konsekvenserna av dina handlingar. Vem bryr sig? Jag är bara här i 3 dagar. Men medan du är här är du en av oss. Glöm det, för då är jag fått hänga med till stranden. Du visste att det inte kunde bli så. Varför inte? Tror du på det som vem som helst säger om mig? Nej, inte vem som helst. Din socialsekreterare. Ja, just det! Du kunde inte ens ge mig en chans. Vill du ha en chans? För sent nu. Ni tänker göra en polisanmälan. Det är inte tvunget. Det är det visst. För försäkringen. Inte om vi betalar själva. Varför skulle ni det? Så de andra skulle avsky mig ännu mer. Du kan försöka gottgöra dem. Mm. Även om det bara är 3 dagar så ingår du i vår familj. Och vad vi än tycker om det, så handlar det om att bygga tillit. Thank you.
sa att vi skulle anmäla det. Jag lovar att ge henne en chans. Tycker du verkligen hon förtjänar det? Hon upplever att vi stötte ut henne. Och då gjorde hon det vi förväntade oss. Mike, gör inte så här. Tror du verkligen att det hjälper att ringa polisen? Hur hjälper det Sasha? Om det hade hjälpt hittills skulle hon inte hamnat på särskilt boende. Vi kan inte göra undantag för vissa. Kom in. Jag ska be dem om ursäkt. Det är något jag aldrig gör. Testa att starta om den. Det är inget dator, fattar du väl? Manualen måste ligga här. Jag vill bara få ut mitt videoband. Det kanske är någon kontakt här. Akta, ta det lugnt! Kolla vad du skrapar ner! Hörrni, Meli vill att alla ska komma till köket. Ni glömde göra ut det innebilder igen. Hej, kom hit! Kom! Är alla här nu? Vänta, är de som var hos grannen med också? Titta! Jag vill ge er något, för att ni inte fick åka till stranden. Vi har redan lekt att vi har en strand i trädgården för åratal sedan. Ja, och det slutade med att alla fick utslag för det var sanden man gjuter med. Men hörni, det här är Sashas sätt att försöka säga förlåt till er. Här är Harrys legobitar. Det här är sand från sandlådan. Okej, glöm det var inget. Jag vet inget om stränder för jag har aldrig varit på någon strand. Har du aldrig fått åka till havet? Nej, aldrig. Du, det är lugnt. Jag hade aldrig bovlat innan jag kom hit. Och jag hade aldrig sett en kidneybönan. Kan vi inte ge Sasha en upplevelselista? En vadå? En upplevelselista. Kolla, det är 2 dagar kvar och sen blir hon inlåst jättelänge. Just nu kan hon göra saker som hon aldrig fått göra någon gång. Vilken strålande idé, Tyler. Nej. Det är inte en strålande idé. Jag vill inte göra någonting snällt för henne. Hon hindrar mig från att träffa Lily. Ja, hon snodde mitt rum. Ja, och jag måste se ut med att du snarkar i öronen på jag mig. Jag snarkar inte. Jag vet. Hon har säkert aldrig varit på en wrestlingmatch någon gång. Bra förslag. Eller åkte du en raket? Nå, Sasha. Vad har du inte upplevt? Jag har aldrig haft någon ful bild av mig själv på väggen. Säg krokodil. Krokodil! Får jag se? Ni fattar att jag försöker läsa en tidning här, va? Vi bygger en biograf! Sasha har aldrig sett en hel biofilm utan att bli utslängd. Hallå! Måste vi ta koden? Jag kan den! Jag vill gissa, Sasha har aldrig ätit skalad potatis någon gång. Hon har aldrig ätit söndagsmiddag. Mike har köpt 3 stora kycklingar. Det är inte söndag. Okej, ni slipper om ni inte vill ha. Ja, det beror på vad det är för efterrätt. För om Sasha aldrig ätit trippelchokladkladdkaka och bananasplitt, så kanske. Jag funderar på saken. Är fotot utskrivet än? Nej. Skrivan piper. Ingen bläckpatron hittad, va? Ja, det är därför. Det sitter inga bläckpatroner i. Hur tänker du så kasta bort de tomma utan att skaffa nya? Sätt dig här bredvid. Snälla. Välkommen till den här specialvisningen. Din älsklingsfilm. En tecknad film. Han gråter alltid en massa. Det är hösnuva. Just det är hösnuva. Jo, det är det. Fast hur som helst. Hör du, jag kommer att missa den i vilket fall som helst. Jag måste dra och köpa glass och dessutom bläckpatroner. Varsågod. Åh, tack. Vi kanske struntar i instruktionsboken. Vad gör du nu då? Jag ska få upp eländet, jag vill få belöningen. Du vet inte ens vilken skruvmejsel du ska ta. Ja! Ja, så ja! Bortkastad tid, du kan inte ens läsa. Det kan jag visst det. Nej, håll inte på!
Sluta bara! Vi måste fixa videospelaren! Men ni två bara bråkar! Vet ni vad? Jag går och hämtar Meili. Vänta, vi skojar bara. Nu det var så bra. Okej, nu då. Välkomna in i köket till festmåltiden. Ja. Missar jag slutet? Vad det luktar god mat. Jag kan ta den här. Okej, du kan ta den här. Det här är glass. Upplevelselista punkt 3. En klassisk söndagsmiddag med ugnsstekt kyckling. Välkommen. Väntar du på bläckpatronerna? Mike skaffade inga. Vad menar du? Han bara sa det för att få tyst på dig. Jag hörde honom om mig liv förut. Du får inte hänga upp ditt foto. För du hör egentligen inte hit. Det gör jag visst. I 3 dagar. Det har Mike sagt. Han menar egentligen inte. Han låtsas bara att han gillar dig. Precis som alla de andra här. Varför gör de den här upplevelselistan då? För belöningen vi får. För om vi är snälla mot dig får vi massor av godis när du har åkt igen. Varsågod. Ta det lugnt så ni inte bränner er. Det är jättevarmt. Det finns ugnstekt potatis och massa olika tillbehör. Jag vill ha all potatis. Står den bara på husets bästa plats. Ja, kom så ska jag ge. Oj, Okej, allihopa. Akta er. Backa. Kasima, kallt vatten. Fort. Meili, jag måste prata med dig. Vad är det du försöker bevisa? Som du vill. Du får vara på rummet de 2 dagar som är kvar. Sasha. Mike! Sasha är borta! Hej, Molly. Det är Sasha. Okej, så här är det. Alltså, jag behöver någonstans att slagga i på nätter. Hallå? Hallå? Hon har inte kommit tillbaka. Den är bara lite bränd. Varför jag måste göra rapport om det? Meili, får jag prata med dig? Det är lite brådskande. Just det, grannarna. Hur visste du det? Ja, de ringde för en timme sedan. De fick matförgiftning på kryssningen. De är på väg hem. Ingenting hos polisen. Socialsekreteraren är på väg hem till mamma nu. Det är inte ert för att hon är ute och cyklar. Okej. Okay. Fortsätt nu bara. Gör det ni ska istället. Ja, ja. Ja, man börjar ju undra. Om utvecklingen alltid går att vända. Jag hittade dem intryckt under soffan. Va? Var det någon som gömde dem i flit? Ja, det måste vara någon som vill att Sasha inte ska ha sin bild på väggen. Vad lömskt gjort. Mm. Ja, jag menar även om hon krossade lyktorna på bussen är det ändå något grymt elat. Kolla vilken fotograf vi är. Snyggt. Åh, vad bra. Hittat ni bläckpatroner? Ja, men vet du vad? Vi tar det sen. Jag måste bara gå och kolla att killarna har lämnat grannarnas hus städat och låst. Saknad. Okej. Okay. Jag måste få ut mitt band och fixa spelaren. Och fixa belöningen. Meili blir galen om den är sönder. Nej, lägg av. Det var ett inbrott. Nej. Det är ni som har ställt till det här. Ryan?
Okej, vi har 10 sekunder på oss att dra. Hon har låst dörren, fattar du väl? Okej, Mo, var är larmkoden? Du kunde ju den, sa du. Jag kommer inte ihåg den. Vaknar du? Måste jag plocka upp Usis bajs? Enligt schemat är det din tur. Ah, socialsekreteraren ringde. Mamman ska hålla utkik. Hon hade ingen aning om vart hon kan ha gått. Ja, okej. Du försökte i alla fall. Hej. Hej, hej. Okej, fort. Vi sitter två här. Okej. Alla kommer se den här. Kommer du? Skynda dig. Saknad. Har du sett henne? Mo, tänk nu. Du står i en hall framför larmet. Du sträcker ut fingret och trycker in dem väldigt försiktigt. 6. Antalet tår som min första lärare hade. Floss! Vad gör du för något? Vad gör du för något? Jag frågade först. Visa händerna. Jag har inget. Färg på händerna. Du tog bläckpatronerna. Och ingen vill ha ditt foto på väggen. Och ingen bryr sig om ifall du har stuckit. Vad har de gjort den här då? Var det också för att få godis? Det är inte snällt att ljuga. Du gillar visst att förstöra för andra. Du är otrevlig och du är otacksam. Du slog sönder bussen och sen välter du ut hela bordet. Och vill du veta vad jag tycker? Du är en oschysst och elak person. Det är inte alls. Jo, det är du. Du förtjänar ingen upplevelselista. Du bryr dig inte om någon annan, bara dig själv. Hämta nyckeln! Den ligger i koppen inne i köket. Vad är det här? En efterlysning. Ni får inte affischera om ungdomars privata situation ute på gatan så här. Varför inte? Jag har den. Och jag har pappret med siffrorna på. Du tar den så tar jag nyckeln. Oj, det är grannarna. De är här. Nu kommer grannarna. Nu kommer grannarna. Va? Åh oh, nej. Okej, ingen panik. Ryan, du måste upphålla dem. Varför jag? Brukar småprata hål i huvudet. Fort. På dem. Jag snabbar mig. Ja, men min trasiga video då? Visa mig. Välkomna tillbaka. Vänta, stanna i bilen. Det är något dött djur som sitter fram till på bilen. Jag spolar bort det bara, okej? Åh, oh, vilken trevlig kille. Okej, nu kan du ta det. Sådär. Kan jag få en skruvmejsel, tack? Hur kommer det sig att du kan det där? Vi hade en gammal videobandare, DVD-spelare-kombination. Och den pajar hela tiden. Kom igen, jag kan inte hindra dem så länge till. Fixat. Ja, ah, sätt fart. Kom nu. Det är sista kvällen. Ja, det är sista kväll i frihet. Sover du hellre på gatan för att slippa bli inlåst? Men säg inget om du väljer att dra igen. Jag vill inte leva på rymmen. Och jag vill inte flytta till särskilda boendet heller. Och vad skulle du vilja göra då? Jag vill få stanna här. Oh, jag vet faktiskt inte. Du har ställt till det värre för dig själv på 3 dagar än de flesta inne på ett år. Alltså, ge henne en chans. Det har vi redan gjort. Hon blev lurad. Man gömde bläckpatronerna. Ja, men det var nog rätt åt mig. Det börjar helt fel, men jag lovar. Jag ska skärpa mig nu. Hon kan väl få en testperiod? Va? Även om du måste fortsätta dela rum med Judy? Ja...
Vi kan inte göra några undantag. I så fall följer du samma regler som alla andra, okej? Okay? Inte ljuga och inte stjäla. Och inte dra iväg utan att be om lov. Och om du har problem med något så kommer du till oss. Jag lovar. Jag kommer inte sveka er. Då pratar jag med socialsekreteraren. Och hör om vi kan skjuta upp din flytt till särskilt boende ett litet tag. Okej? Okay? Någon har fått ett brev. Till den hjälpsamma unge man som hjälpte oss att sköta... Kontant ersättning. Oj. En biljett till junior och trädgårdsdam. Ta med lunch och gungstäver. Åh, oh, vad schysst! Juniorträdgårdsdagen. Jag går ut på framsidan. Är det okej? Okay? Ja, visst, det går jättebra. För du bad om tillåtelse. Sasha? Dexter! Jag kom hit för att rädda dig. Va? Mamma sa att den där socialarbetaren kom dit igen. Nej, lyssna. Det är skillnad den här gången. Jag är på ett bra ställe nu. Jag tänker stanna här. Jaha, det stannar jag också. Nej, Dexter. Du kommer förstöra för mig. Det gick fort. Ja, jag ändrar mig. Har du ändrat på tavlan också? Nej, det har du inte. Vadå? Du har väl inte redan glömt bort reglerna? Nej, men kan du göra det åt mig? Okej, okay, eftersom jag ändå står här. Men, det är ett undantag. Du måste komma hem. John Murphy behöver dig. Jag bor här nu. Men bara om jag inte gör bort mig. Så du måste gå.